ska jag berätta hur man gör för att logga in i Teltonika rut 900, 950 och 955 routern. Och det första man måste göra det är att koppla in routern till datorn via nätverksporten, ansluta antenner och koppla in ett SIM-kort. När man väl har gjort det så skriver man in IP-adressen 192.168.1.1 i sin webbläsare. Och om du får upp den här bilden, nu kanske ser annorlunda ut om du sitter på PC, jag sitter med en Mac, så beror den här sannolikt på att du har ställt in din dator på ett annat nätverks IP-adress. Och det ofta är den här siffran i IP-adressen du ska titta noga på hur den är inställd. Och om du ändrar den till rätt så kommer du att kunna komma vidare till den här inloggningsfönstret. Och då är inloggningsnamnet admin och password är admin01. Och då är vi inne här. Och det jag rekommenderar här som första steg det är att du byter till ett annat password. Och anledningen är att då är det svårt att hacka sig in i din router och det är utav rent säkerhetsskäl. Byt ut det här så att du inte råkar ut för tråkigheter längre fram. Så, jag anger ett lösenord och vi kan här då välja en annan tid. Stockholm känns bra och eller så kan man bara trycka på Sync with browser och få en annan tid. Så. Och här kan jag då välja att ange vilken konfiguration jag ska ha för SIM-kortet och jag har ett tele-SIM-kort i just nu. Och då får jag då upp ett förslag på APN här och jag skulle nog låta det vara så här. Det kan ju vara bra att se den här Show Mobile Info at Login Page. Det vill säga man får se signalstyrkan på login-sidan. Tycker det är helt okej. Okay. Här kan du välja IP-adressen om jag vill ha DHCP aktiverat och hur länge den ska gälla. I det här fallet så kör vi bara vidare. Och som steg 4 kan vi då välja vilket SSID vi ska använda. Det vill säga vad ska synas i när den sänder ut sitt ID via Wi-Fi. Och sen kan vi då välja om vi vill ha en annan trådlös standard än 802.11g+1. Ändra kanalen, vilken typ av kryptering vi vill ha och om vi har ett speciell landskod. Och den här styr då, för det är olika Wi-Fi-kanaler som tillåts i olika delar av världen. Så där, trycker save. Sen är vi igång. Inte svårare än så. Här kan vi se då att jag har uppkoppling via 3G, vilken signalstyrka jag har, inställning för det trådlösa nätverket, lokala nätverket med mera. Så här enkelt är det att komma igång och ställa in de grundläggande sakerna i en Teltonika router. Mer information på vår hemsida www.induowireless.com eller slå en signal på 08 659 4300 så kan vi hjälpa dig vidare där. Tack och hej!